Hej allesammans, god morgon och välkomna tillbaka till en ny Dubai-vlogg. Det är sol idag. Mamma. Ja. Mamma står här och kollar på den fantastiska blå himlen. Syns den? Nej. Den kommer att synas. Men den, idag är det fint, alltså det är sol. Halleluja. Så idag ska vi sola. Vi är insmorda. Klockan är 9.06. Vi gick upp typ 8.30 ish. Så nu är vi redo för en frukost och sen ligga vid solstolen. Det ska bli så jävla skönt. Och min bikini är från Nelly om någon skulle undra. Jag länkar typ allt jag har på mig i beskrivningen alltid, så kolla där. Men den här köpte jag nyligen, så den här kan jag absolut länka. Men let's go to breakfast. Okej, nu har vi tagit oss lite frukost. Jag har som vanligt tagit ägg och bacon. Det här var grillade tomater och sen har jag också tagit Coco Pops. Jag kommer aldrig växa upp. Jag har också lite vattenmelon och ananas. Dricker apelsinjuice och ett glas vatten. Mamma. Forcerade ägg, lite lax och så är det fried rice med svamp och pinjenötter. Och så har mamma en vattenmelonsjuice och apelsinjuice. Kolla vädret. Det var det här jag kom för. Alltså, har ni sett en blåare himmel? Ja, nu mår man. Nu är klockan 14.20. Det var ett bra tag sedan jag uppdaterade er. Men vi har bara legat här och degat sönder. Jag har sovit liksom. Men vi har flyttat ner till stranden i alla fall. För att det fläktade skönare här. Det är liksom så här stekhett vid poolen, så det går typ inte att ligga där. Vi sitter i alla fall här på stranden och njuter och har precis beställt in en mini lunch. Mamma har självklart beställt in räkor. Inget nytt, och jag har bara tagit lite fries med ketchup och majonnäs. Så att en liten lunch. Men vi åt så mycket hotellfrukost så att vi är inte så hungriga. Och så här ser det ut här. Jag kan gå ner och visa er. Så här ser det ut. Och det är det här som är så fint i Dubai, att man får så här skyskrapor vid stranden. Så där, nu är vi på hotellrummet igen. Klockan är, vad var den? 17.50. Och jag vet att jag har filmat så lite idag, men alltså det kommer ju bli så att på dagarna kommer vi ju sola bara. Alltså det är svårt att filma när jag ligger så här på rygg i liksom 5 timmar i sträck. Alltså det går ju inte. Alltså jag lever knappt. Så det är svårt att uppdatera på dagarna liksom. Men det får ju bli liksom på eftermiddagarna när vi hittar på grejer som ni får hänga med. Jag har i alla fall på att sminka mig nu till kvällen. Jag har använt den här Giorgio Armani. Men alltså den suger. Alla säger att den här är så bra, men alltså på mig är den skit. Nej, jag tycker inte att den är bra. Så köp inte den. Eller det kan jag göra. Men jag hade inte rekommenderat det. Okej. Okay. Planerna för kvällen är i alla fall. Nu tar jag den här Mac Pro Longwear. Är att vi ska ta en taxi till något som heter JBR Walk. Var det så? Ja, jag vet typ inte ens vad det är, det är mammas påhitt, men det ska vara någon gata, någon sån här strandpromenad, men samtidigt så finns det så här shopping och restauranger, så att vi kommer liksom käka där ikväll. Jag vet inte vad det är, men jag får ju filma liksom hur det ser ut. Det blir min första gång där också. Jag har ju varit i Dubai förut, men jag har inte varit där. Annars då, jag har precis lagt upp en bild på Instagram. Där jag har ett pommes frites i munnen som folk nu tror är en cig. Och jag skrev till och med i captionen fries before guys. Alltså om det hade varit en cig hade jag fan skrivit, jag hade inte skrivit pommes frites i caption, då hade jag väl skrivit cigarettes before guys. Jag röker i alla fall inte, men ni får ju tro att jag röker på mig som ni vill, men I don't. Så det var det. Nu lägger jag huvudet. Hello flawless. Hello.
Men det här är inget intressant. Jag ska bara sminka klart mig nu. Och så hörs vi sen. MVH, Siklin. Okej, 18.43 klockan och vi börjar äntligen bli klara att bege oss. Det är mamma som tvingar mig ta massa bilder på henne. Det är därför vi kommer sent. Men sluta huvudet. Ja, men så att vi ska bege oss nu. Ni ser min outfit här. För tråkig, men ja. Let's go to Dubai walk någonting. Klockan är 20.23 och vi hamnade på Shake Shack. Typ det finaste vi har här i världen. Jag har ju sagt det förut, de har absolut de godaste burgarna. Och det blev lite sent nu så att vi ville ta någonting som gick fort. Varför hittade jag på ursäkter? Det var absolut inte därför vi tog det här. Utan det, vi tog det här för att det är så jävla gott. Så jag tog en sån här vanlig, alltså de ser inte så mycket ut för världen, men alltså de är så goda. Jag tog en vanlig alltså Shake Shack burgare. Vi ska dela på lite cheese fries. Ja, Sigge då. Och mamma tog någon med typ bacon och lite grisigare. Men det här är väl bacon? Nej. Jag trodde att det skulle vara grönsaker, men det är ju så här friterat. Det är ju någon friterad lök här ju. Ja. Nu kör vi. Jag måste bara tillägga det att nu sitter vi och käkar verkligen skräpmat, men alltså det finns jättefina restauranger här runt omkring. Och det är supermysigt där, så om ni är i Dubai så tycker jag absolut att ni ska gå till den här... Vad var det? The Walk. JBR Walk. Det finns annat än skräpmat också, jag lovar. Nej men det är hela håret in. Det är så jävla gott. Ja. Influencer life. And we're back at the hotel room. Na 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 hotel motel. Klockan är 22.34. Och jag sitter här i hotellrocken igen. Jag kommer nog avsluta alla mina vloggar i den här morgonrocken. För att så fort jag kommer hem sätter jag på mig den. Alltså det är samma när jag är hemma i Sverige också. Så fort jag kommer hem från typ skolan så tar jag av mig byxorna. Alltså det är bara så skönt. Men det var typ allt för idag. Alltså, jag hoppas ni tyckte om det. Jag tänkte dock att jag skulle köra någon sån här dagens fråga. Jag tror jag hittade två frågor som ni ställde många gånger under gårdagens video. Den första frågan som jag är lite nervös för att svara på för att jag vill inte säga fel. Men Kajsa har i alla fall frågat, hur är det med klädkoder i Dubai? Tänkte angående din jumpsuit som var ganska boobig. Får du några reaktioner eller obekväma dömande blickar från lokalbefolkningen? Ja, det är ju typ klädkoder i Dubai. Det är ju säkert olika regler beroende på vart man befinner sig i Dubai. Men det jag läst så vill de att man alltså täcker från axlar till knän typ. Dock gäller ju inte det här liksom när vi är vid alltså hotellet vid pool. Alltså då får du ju ha bikini såklart. Men det är ju typ när man är ute på liksom offentliga, ja men typ shoppingmallsen. Och det vill jag poängtera för att jag filmar ju så här, ja nu åker vi till shoppingmallet och så har jag på mig den där bubbiga jumpsuiten. Men jag drar alltid på mig en jacka eller en kofta eller en scarf över axlarna i alla fall innan jag går in på sådana ställen. Så ni vet om det. Sen när jag filmar så brukar jag ta mig för att det förstör ju liksom outfiten lite. För jag vill ju låtsas vara snygg liksom. Och det finns ju mer regler sånt här i köpcentrum. Det står till exempel på broschyren typ och när man går in att man inte får kyssas inne i malsen och man får inte visa någon typ av affection. Vad stod det? Sån. Mm. Ja, man får inte visa någon, vad heter det på svenska då? Någon typ av känsla, alltså så här attraktion till någon annan får man typ inte visa inne i köpcentret. Det har vi inte gjort. Nej, det var ju tur att jag var här med mamma tänkte jag precis igen. Men jag märker också att på de ställena
jag och mamma har varit på hittills i alla fall, så är det ju fler som inte följer klädkoderna än folk som faktiskt gör det. Alltså det är så mycket turister på de ställena jag och mamma rör oss kring. Ni får säga vad ni tänker om sånt här. Det är så jäkla svårt alltså. Sen var det också många som kommenterade typ så här: du glömde visa vad du köpte, vad hände med halen? För att jag sa i min förra video, ja, jag har shoppat lite nu och jag ska såklart visa er sen. Och då menade jag när jag kommer hem. Alltså jag kommer väl göra en Dubai-hal antar jag. Om jag köper, jag har inte köpt så mycket än. Och visa allt i en video. Jag tänkte inte att jag skulle visa det i förra vloggen. Så det blev lite så här missförstånd. Så jag tänkte bara clear that up. Men det var faktiskt allt för idag då. Jag hoppas att ni såg den här videon. Så hoppas jag att ni kikar in imorgon också. För då kommer det självklart en till Dubai-vlogg. Ha det bäst. Godnatt.